Okay, let's go. FIFA. Då ska ni få era krabbklor också. Ställ dig bekvämt, håll om trädet lite, det behöver inte kärlek. Hur känns det? Det känns jättebra. Finns det plats för mig? Every day turns to grey. Jaha, framme! Och det rör det! Woho! Woho! Det där var stort. Det var så jävla roligt. Fan, nu är vi uppe ett åka sen. Jävligt roligt, det vill man göra igen.